Eli Andersson, för andra gången ikväll. Space Yankee, grattis. Ja, tack så mycket. Även om resultatraden kanske inte var så där imponerande, så visste väl att det fanns lite form. Ja, jag tyckte han blev störd på Åby sist. Jag tror jag har varit långt fram. Nu vet jag aldrig när det är 200 kvar och mycket det har att ge då. Men ja, det kändes som det var för en månad i alla fall. Var du någon gång orolig när du läste programmet för det fjärde spåret? Det var mycket bilstart på slutet. Jag hade ingen riktig koll på honom. Jag har kört tillbaka en bil, men kändes i provstarten att han kan nog trampa iväg rätt bra. Med 21 första tusen, var du orolig någon gång under slutrundan? Nej, det enda är ju att han har haft mycket halsproblem, så vet jag aldrig. Det kan ju ta tvärt upp, men ja, han kändes bra i vägen. God tur. Tack. Mikkeli som